Ich bin müde. Es ist nur 500 Meter zur Grenze. Schnell, Leute! Jetzt! Halt! Steh auf! Generalerna hade gått grundligt till väga och röken låg ännu kvar från de brända husen. Och när han gick upp mot stadens torg kände han glasglittret under sina fötter. Allting var ändå klarare nu. Folket hade stoiskt burit sitt lidande, men ändå hade inte kampen varit förgäves. De hade rullat de tunga stenarna upp mot stadens torg och i sin strävan också plötsligt fått syn på vallmon och blå elden som växte längs med dikeskanterna. Granatelden hade bränt deras ansikten men också lyst upp himlen för alla vårens fåglar där de nu svävade högt över den heta jorden. Han gick upp nu mot den tomma staden och lät den friska höstluften fylla sina lungor. Han hade kommit hem igen och hans resa var slut. Havet låg bakom honom och skulle från och med nu låta honom vara i fred. Det var här han skulle vara. Och även om sången på hjärtats gator för länge sedan tystnat, så var han fast besluten om att vårda minnet av det som varit som sin allra dyrbaraste skatt. För hennes skull. Livet är du, nåd.
Att föra vidare allt.
fram snart. Den här och alla läkare snart. Vi söner ifrån Hippokrates. Vi har gjort detta sedan dess. Att lösa ett mysterium. Ny gryr livets millennium. Stoppa oss idag. Vi kan väl se.
Karolinska institutet. Ordförande för Stockholm Health Conference 2002. Jag är glad att se alla här på Norra Latinska konferenscentrum. Vi har tre mycket innehållsrika dagar framför oss. Programmet kommer i stort sett se ut som följer. Dag 1 kommer vi tillägna forskningsresultat inom neurologin. Dag 2 kommer vi att studera reumatiska sjukdomar samt autoimmunologi. Dag 3 kommer Samuel Löven från Sanford i USA att visa sina senaste forskningsresultat som han kallar för Future Health. Kan ni det? Ja, det vore verkligen jättesnällt.
Vad var det ni hette? Och det sista samman. Ja, eftersom du varit så snäll. Ja, jag har varit lite inblandad i en pjäs och jag tänkte att du kanske ville gå. Det var snällt, men jag har teater. Det är nog inget för mig. Men jag kanske kan skriva upp er på gästelistan i alla fall. Ska jag skriva bara Sanna? Jag heter Sanna Pettersson, men jag får nog svårt att komma iväg. Ja, jag förstår. Men om ni har möjlighet så, då finns ett namn på listan. Ni har varit väldigt snäll. Tack. Drick det här ska ni se att ni mår lite bättre. Tack. Vi måste dra igång våra aktioner nu. Östersjökampanjen är väl den som ligger närmast?
Ja, och det är torskfiskestopp nu. Glöm inte det. Men bara från Sverige, Petter. Ja, just det. Från Estland. Ja, men det är en bra fråga. Det rullar. Nu måste vi fokuseras på genetic engineering. GE. Jo, du brukar säga det. Ja, och det är viktigt. Ja, och det är bråttom. När vi väl släppt ut manipulerade gener i ekosystemet kan vi inte bara kalla tillbaka dem. Hej, hej naturen. Det var vi igen från lilla västvärlden. Det var våra spindelmannen majs och våra resistenta bakterier. Det blev liksom fel. Skulle ni kunna ta och skicka tillbaka dem? För vi har ångrat oss. Kanon, Felika! Tänk om du någonsin kunde komma på något eget program. Svansar till Rickard. Lägg av. Det är ingen jävla dokusåpa. Ja, vi ska stå till emot genmanipulationen som företeelse. Och vi ska stå till nu. Vi har fått den perfekta arenan för våra kund. Stockholm Health Conference på Norra Latin. Ja, den öppnar idag. Den är vårt mål. Va? Det är inte det en läkarkonferens? Just det. Läkare. Korrupta och köpta läkare. Tror ni att genforskning kommer att nöja sig med majs, äpplen eller Belgium? Nej, visst, Rick. Men det är inte vårt bord. Du, det är precis vad det är. Vårt bord! Biologerna har givit oss verktyg att förstå mer om naturen och ge oss nya mediciner. Men det kan aldrig rättfärdiga att vi gör hela jorden till ett stort genetiskt experiment. Åh, vad det här alltid ska ha sina laddat. Det är inte ens vad det handlar om. Biologisk mångfald måste skyddas och respekteras. Men det är en grund i det som hela grönjord bygger på. Och min och Skars vision. Det är mänsklighetens arv till framtida generationer. Och det är en förutsättning för vår överlevnad. Ja, det är fan dags att sätta stopp nu. Ja, vad ska vi göra då? Ja, vi måste hålla oss till de demokratiska spelreglerna. Brukar du ju alltid säga, Rick. Ja, kanske inte den här gången. Va? Vad ska jag nu då? De där läkarna har inte mycket till överskott demokrati. Tro mig! De är uppblåsta elitister och de har valt sjuka människor som karriärsteg. Många! Okej, Rick, vi vet. Sky dog för att de slarvade och det gillar de inte. Camilla, fan vågar du frågasätta mig? Vår bak. Vi ska ta fram deras smutsiga forskningsresultat i ljuset. Men vad ska vi göra då? Förlåt, Rick. Jag menar inte att... Men vi måste få fram något olagligt. Något som håller i en rättegång. Om inte det går då. Då får vi ingen skyldig som inte är ärlig för att vi leva med. Nej! Då får vi ta lagen i egna händer. Men vi får vänta tills vi verkligen hamnar i den situationen. Okej, okay, ja, då tar vi en modell först. Terry och Anna. Ni tar in på konferensen redan i eftermiddag. Få tag i ett program och kolla när de skickar direkt därifrån. Camilla och Petter, ni läcker till pressen. Så fort ni får klartecken från där och annars. Se till att de förstår att något stort på dem. Så du drar ner till Micke och Linus i verkstaden. Börja måla plakat och banderoller. Va? Ska jag bara få måla banderoller? Ja. Jag ska få med ett flygmöjt snabbt och du, Fredrika. Vad ska jag göra? Jag vill att du åker till Karolinska sjukhuset. Det är en konferens. Några stund ska gå på någon sorts rundvandring och konferens. Och vi måste veta vem det är som leder det här nya forskningsprojektet på KS-labbet. Varför då? Ja, det är en han eller hon som ska ställa sig mot väggen. Och de måste veta allt om familjen, vännerna, bakgrund, utbildning och rubbet. Jag tror att det finns en användbar person som var den tidigare chefen på den kliniska genetiska avdelningen. Vem då? Ja, han heter Lena Milton. En tuff kvinna som inte riktigt gillar att lämna från sig makten. Har vi något på nu? Lita på det. Det finns ett och annat sandrigt klipp där i. Okej. Ja, men jag är okej. Bra. Utgå allihop. På väggarna nere på barnhuvud. Det här måste bytas ut. Klarröd tror jag. Ja men det är ju tusan briljant.
Men så är det också jag som är direktör på det här sjukhuset. Jaha, lastbilen, så trevligt! Ja men kära hjärtanes då, var har vi den lilla pratomaten någonstans då? Tänk att du... Ah, då. Fröken Harriet? Vaktmästerut. Ja men det var väl märkligt. Harriet, har du hunnit ända ner dit? Du låter lite förkyld. Det är faktiskt Johan. Slå inte nollan omgren. Hoppsan! Tjong bang! Så gjorde vi alltid på Televerket. Härlig tid förresten. Som vi ringde på den tiden. Jaha, ska vi se. Bilen åker på snart. Harriet! Gunborg var det, direktören? Ja visst, ja, så sa jag. Gunhild, det låter som om glassbilen är här. Det tror inte jag att det är. Jag tror att det knackar på dörren. Jaha. Chompang! Snabba puckar! God morgon, direktör. Doktor Berglund! Vad bra att ni kunde komma. Varför kom ni förresten? Ni bad mig komma. Gjorde jag? Ja, doktor Bergsten klockan 10 och det är nu. Tydligen vill ni tala med mig om en ny medarbetare. Ja, men visst, absolut. Doktor Bergman, jag hade alltid tänkt mig... Direktör? Direktör, jag har patienter som väntar. Sitter inte jag här och minns? Jo, det gör jag, ta mig fadderullan. Minns vad då, direktör? Jag minns här alldeles nyss hur jag föll mot golvet. Det påminner mig om min tid som chef för civilförsvar. Vi sprang runt och jagade i skogen. Ah, det var en härlig jakt. Ja, förresten, en liten duktig pension därifrån. Direktör, vågar jag föreslå att vi kommer till saken nu? Ja, det var visst. Fröken Harriet! Inte någon för fan! Harriet, kan du komma hit snart? Pärmen på löv. Och det var Gunborg. Löv. Ja, säger vi så? Jag ber om ursäkt för min sekreterare. Hon föddes naken. Löven, som i Samuel löven då? Ja, men visst, precis så. Jag har alltså den stora äran att för er, min kära Bergman, få presentera den världsberömde forskaren, doktor Samuel Löven. Va? Högvilt, doktor! Påminner mig om min tids motförande i Jägarförbundet. Har en liten pension därifrån för övrigt. Ja, doktor Löven, han har alltså 12 års forskning inom genetic engineering. Engineering, docenten. Va, maskiner! Ja, han har alltså till 12 år i Stanford University in the US of A bestämt sig för att tacka ja till mitt erbjudande om att komma som gästforskare hit till KS. Va, det är ju fantastiskt! Ja, det är ju fantastiskt. Han är ju världsledare inom genforskningen. Ja, men eller hur? Karl är ju duktig. Begåvad. Jo, jag vet, men varför vill han egentligen komma hit då? Men jag trots allt just det från Stanford till KS ganska långt. Om man vill kunna riva måste man kunna riva ner. Om man vill kunna logga på måste man kunna logga av. Och om man vill kunna ta i så måste man kunna ta av. Och för att kunna sätta på bergbock så måste man kunna sätta av. Medel! Och det har jag gjort.
Det lärde jag mig under min tid som generaldirektör för Glesbygdsverket. Ja, förresten en liten... Det var ett hedersamt och passande mottagande. Tänk att bli välkomna till Karolinska sjukhuset av en äkta Karolin. Och en översta första graden dessutom. Var hälsa! På tal om hälsa, jag har ett litet förslag. Vad säger som att vi börjar med att kliva ner från bordet? Ska jag kliva ner? Ja, men det är ju lysande! Karni är ju briljant! Det här med Tommy Faderullan förbaskat bra! Har vi inte väldigt förlevert så att du säger? Jo, det tror jag minst att vi har. Doktor Lönen i presumé! Angenämt, Riksdagen. Och vem är den vackra damen? Jaså, hon. Berglund, Eva Berglund. Vem vill inte vara sjuk när läkarna ser ut som ni, doktor Berglund? Ja, Berglund är bra som fan. Hon kommer bli en guide här på sjukhuset, kan man säga. Hon ska visa er runt. Kan man ha sån tur? Jag ska vara en duktig elev. Grå. Är ögonen grå som bergen i Appalacherna? Jofleit! Ja. Här är min forskningsrapport i sin helhet. Oj, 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 oj. Så genial! Ja, vi behöver kanske inte lusläsa allt. Många svåra ord. Jag behöver egentligen bara en underskrift på sista sidan. Vad helst redan idag. Ja, det ordnar jag. Lediga! Säg mig bara, herr generalforskare amiral Löven. Skulle inte bara vilja klargöra för mig och doktor Bergström varför ni har valt att förära just vårt stolta sjukhus med er närvaro? Att man överhuvudtaget skulle behöva svara på en sån fråga. Var ska jag börja? Mm. Det ligger oerhört vackert och strategiskt med pulserande hjärta i forskarsverige. Mm. Här finns en kompetent och förstklassig personal med många framstående vetenskapsmän. Mm. Här råder en ekonomisk strategi som möjliggör forskning i frontlinjen. Mm. Framförallt finns här en mycket kompetent sjukhusledning. Och så har ni alla fantastiska maskiner. Ja, om ni ursäktar direktör. Jag och Eva har en del saker att fördjupa oss i. Sjukhuset är ju så otroligt stort. Jag får tacka så mycket för ett mottagande. Adjö. Tänker han ha valt att komma just till oss. En sån ära. Eller vad säger du, Harriet? Inte nollan, Holmgren. Kapitulera, nu är orden står.
är inget privat nu och jag har inte betalt för att visa vart folk ska ta vägen. Jag är ledsen, men ni får fråga informationen där borta. Men du kanske kan peka? Peka? Jag vet inte. Kanske det. Nej, jag tror inte jag kan göra det heller. Men här kommer din syster Berit. Berit, kan du kanske peka på patologen? Peka? Ja, eller kanske rita. Du har ju ingen patient. Där. Men det där är informationen. Ja, du får fråga där. Jag har inte tid, jag ska till patologen. Men då kan ju jag följa med. Du får fråga antingen på en vaktmästare om det gäller besök. Såna är reglerna, jag kan tyvärr inte hjälpa dig. Ja, och var finns en sån där? Ja, det kommer att bli en sån där. Ursäkta, är du vaktmästare? Ja, jo, stämmer. Kan du tala om för mig vad patologen ligger? Jo, jag är på väg. Ja, men vad bra, då kan du göra ett sällskap. Men du måste åka säng. Åka säng? Ja, reglerna är såna. Förstår jag lite golv. Så har du följt med här. Hoppa upp här. Hoppa britsen. Men här är hur snurrigt. Är det min så kör vi! Ja. Nej, du förresten. Ner under täcket. Under täcket? Ja. Dina kläder, de luddar. Och landstinget har dragit ner på städningen. Är det min så kör vi! Hej då! 100 hål i nacken! Lilla Marta säger detta karolinska. Firman har sett mig att ha några medicinska prover och fester. Vilka fester? Fim. Det är fest. Så jag skyndar mig bort. Varifrån är skålen? Vill ju inte missa sina lärande förmåner. Visst är stressad, allt nog är pressad. Porsche står på tom och inte äta mässan. Så nu får det komma liten tjej och ta sina prover, riva av sin grej. De klämmer väl lite, ta av sin till va. Who can blame them? Man är ju ganska fit va. Men kolla där, snabba puckar, rappa på, här står man och suckar. Här står man och undrar, en gång lite försiktigt, om en liten grej man inte hajar riktigt. Varför tänkte inte du lite långsiktigt och undrar? Riktigt viktigt, man måste tänka långsiktigt och bli något riktigt viktigt. Nu kör vi igång, kom igen, nu går jag på muggen och pinkar i ett glas. Kvinna var...
nya chefen och hans forskning. Ja, då kan vi slippa sånt här onödigt. Jag har en hektisk dag framför mig, så försvinna ifrån den. Dear Headmaster Hansel, dear Gunborg and Baptis. It is a great privilege for me to stand here today welcoming our new and most distinguished scientist here at the Karolinska Hospital, Dr. Samuel Löwen. Thank you very much. As I told you during the meeting yesterday, the next few years will put a lot of pressure on the Swedish welfare system. Thus, the scientific progress will be essential and crucial for the health of future generations. As a compliment to your first-rate equipment, I'm expecting you a few small advice online from Stanford, already tonight. In here, we will make history, my friends. So, this is, so to say, my contribution to humanity. One small step for man and one giant leap for mankind. Sanna, hur är det? Varför sitter du här? Jag vill inte att du åker, Samuel. Men jag kommer ju tillbaks. Jag kommer hem över jul och... På sommaren kan det bara vara du och jag. Men tänk om det inte blir så! Jag vill ju bara vara med dig. Jag vill att vi reser någonstans långt bort. Men Samuel, här kan du väl inte sitta? Mamma. Jag kanske ska. Ja, kanske det. Om du kan hålla dig borta ett litet tag nu. Om det går. Jag tror att pappa vill säga några ord nu, Samuel. Kom nu. Jag kommer. Kära gäster. Kära Louise. Och kära Samuel. Min son. Ja, vad ska man säga en sån här glädjens dag i augusti? Idag fyller du 19 år, Samuel. Och imorgon åker vi allihop till Köpenhamn för att därifrån sända oss vidare till Tyskland och Max Planck-institutet. Idag, som ni säkert alla vet, händer det märkliga saker i det land vi nu ska åka till. De bygger en mur tvärs igenom Berlin. Och världen som under flera år upplevt ett kallt krig håller naturligtvis andan. Men det ska inte hindra oss från att ändå åka dit och föra familjens tradition vidare. Du ska bli läkare, Samuel. Och det ska inga murar i världen stoppa. Det är ett tungt ansvar som vilar på dina händer och unga axlar. Världen kommer att behöva dig. Så jag föreslår att vi höjer en skål för Samuel. Och passa på att dricka nu, för imorgon är vi i Köpenhamn. Skål för Samuel! Skål!
Bengts medelpunkt. Var går Bengt? Ja. Ja, nu tror jag bestämt att går före Stoppa. Jo, men vi visste ju att vår Samuel skulle gå så långt. Ja, jag och Louise sitter och har varit och firat på sån Samuel. Det är vi antagligen vid Max Planck Institut. Tänk Samuel att du ska åka ända till Tyskland. Min älskade lillebror! De måste vara försiktiga med dig. Du är så känslig och vet så lite om livet. Snälla, Kärkling, låt Samuel vara i fred. Men varför gör ni så här mot honom? Han är så ung! Han måste få leva! Nu går det för länge. Nu så, Kärkling! Nu har jag bestämt det. Och stackars föräldrar! Och Samuels stora dag och allting. Allt inte skett. En sån skam! Skandal! Vill inte att åka till Samuel. Snälla, Kärkling, pappa och jag. Flyg iväg. Flyg som fjärren. Högt över himlens alla färger. Låt dina vingar bära dig över järngårdarnas vassa klippor. Kärkling, snälla, Kärkling. Över sorgens vassa klippor. Över de brustna förhoppningarna slaget. Rakt in i evigheten ska smidträdgårdar. Låt inte tid och rum bli din chaskiga ciceron. Låt inte dina drömmar sjunka. Jag har påbörjat sin mor. Nu är det tyst, Kärkling! Låt dem inte linda dina ännu friska ögon i bomull. Kärkling, nu går du ut i köket!